Välkomna ska ni vara tillbaka till Vetenskap och folkbildningsmonter här på Bokmässan. Nu ska vi prata om Estonia-katastrofen som hände ju för ganska exakt 29 år sedan. Men som har levat kvar i det svenska medvetandet naturligtvis långt efter detta. Och där det förekommer en hel del myter, det förekommer en hel del uppgifter som kanske inte alltid stämmer så väl. Men det är mycket känslor inblandat i det här också. Det här drabbade ju en stor del av befolkningen. Den som ska hjälpa oss att prata om detta idag är Erik Rådstam. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Erik står bakom Youtube-kanalen Estonia-veckan och jobbar helt outtröttligt med att granska och sammanställa alla de här uppgifterna som cirkulerar och hur trovärdiga de är. Vad som hände, ja, det var ju för 29 år sedan. För 3 år sedan så kom det en dokumentär som hette då i alla fall Estonia, fyndet som ändrat allt. Det har varierats lite hur den här dokumentären, vad den kallas nu. Nu heter den någonting om att den ändrade historien. Förändrade historien tror jag den heter nu istället. Ja. Just det. Ja. Och när den kom så fick den också, den belönades med årets avslöjande av Svenska journalistjuryn. Men vi på Vetenskap och folkbildning var väl inte riktigt lika imponerade över den här. Utan de fick, Evertsson och journalistpriset juryn fick dela på årets förvillarpris då 2021. Så jag tänkte vi kanske kan börja där, för då fick ju Estonia-historien någon slags nystart i det svenska medvetandet. Så vi kanske kan börja där, Erik. Hur reagerade du på den här dokumentären och när du såg den första gången? Jag har ju varit intresserad av Estonia-katastrofen sedan det skedde i princip 1994. Men sen det har gått upp och ner kan man säga. Så jag hade ett stort intresse då och sen så svalnade det under väldigt lång tid. Men när dokumentären hade premiär så tittade jag naturligtvis på den eftersom det var ett gammalt intresse. Och jag tog till mig mycket av det som sades i den här dokumentären så att mitt intresse återuppväcktes igen. Och jag började läsa på igen, läsa böcker, givetvis titta på dokumentären en gång till kanske. Och så började jag göra mycket egen research så att allt intresse liksom kom tillbaka. Så. Var det uppenbart för dig när du såg den första gången att det kanske fanns tveksamheter i den här dokumentären? Nej, det kan jag inte säga att det var, utan jag svalde det nog faktiskt med hull och hår. Som man säger. Jag tog in det som fanns där och blev ganska upprörd och tänkte att det här är ju hemskt, det som förs fram i den här dokumentären. Och jag läste lite böcker och sånt om det också och blev ännu mer övertygad om att det här är någonting som inte stämmer. Någonting som inte stämmer. Ja, exakt. Ja. Men om vi då ska titta på den med lite nu när du har granskat den och kommenterat och grävt ner dig i alla detaljer och sånt. Vad kan man säga, vad är det huvudsakliga felet på den här dokumentären? Jag skulle säga att det viktigaste, alltså ungefär hälften av allt som man har gjort, alla undersökningar och liksom all forskning och sånt man har gjort är inte med. Det nämns inte i den här dokumentären. I dokumentären framställer det som att vi i princip inte vet någonting och att man inte har gjort någonting heller. Men när jag började läsa på om det här så upptäckte jag att det har gjorts väldigt, väldigt mycket utredningar, noggranna utredningar. Men de nämns inte i den här dokumentären. Och själva haverirapporten från 97 gås ju bara igenom på några minuter. Man sätter sig inte ens in i den riktigt. Och vad gjorde man för undersökningar? Ja. Det var det som för mig, när jag själv satte mig in den här, då blev det väldigt uppenbart. Ja. Det är väl så att man har lyft fram saker som, om det hade varit på nätet så hade vi kallat det för clickbait. Det är inte kanske så mycket direkta osanningar, men det är det att man utelämnar en väldig massa fakta och ställer bara frågor. Ja, det ställs ju väldigt mycket frågor och flera av de här frågorna finns det svar på också. Ja. Men de redovisas inte i dokumentären utan man ställer det som en fråga. Det här, vi vet inte, blir slutsatsen här. Det här kan vara i princip vad som helst. Ja. Kan du nämna ett exempel på ett par av de här frågorna som man borde kunnat sagt i dokumentären, vi vet vad det här är, men som framhölls som om det vore någonting okänt?
Man pratar bland annat om, nu blir det väldigt tekniskt väldigt detaljerat, så här, att det finns bogrampen, vet vi nu, den har varit öppen. Men där framställs det, och att det saknas ett par räcken på den helt enkelt. Och det framställs som att det är jätteskumt. Någon har varit ner och tagit bort dem, slängt dem på botten och sådär. Och det framställs så, vem kan ha gjort det och sådär. Men sätter man sig in i det här och läser på, så vet man att, jag kommer inte ihåg vilket år det var, 2005-2006, så gjordes en utredning om just det här. Där SKL då fick i uppdrag att granska alla de här filmerna. Och då visade det sig då att räckena saknas, men det är bara... Man har hittat räcken borta någonstans en bit bort från vraket. Och det visar sig att det där är bara en del av ett räcke. Resten av räckena är borta. De är borta. Men det har undersökts och man har fått svar på att alltså teorin var att antagligen så måste någon ha skurit bort dem. För någon har öppnat och försökt ta sig in helt enkelt, för de var i vägen. Men tittar man i den här rapporten, då står det så här, det ser helt klart ut som att de har liksom slitits bort, ryckts bort, alltså på något sätt liksom försvunnit. Alltså när rampen öppnas och stängs där så slås de bort helt enkelt i tunna räcken. Ja, det är stora krafter vi pratar om. Det är stora krafter, och det nämns inte alls i den här, utan där får de bara sitta och säga att det här är skumt och konstigt. Men man nämner inte att det granskades och man kollade det här. Nej. Så folk får intrycket, precis som du också fick när du såg dokumentären första gången, att här finns stora hål i vår kunskap. Ja. Och det stämmer helt enkelt inte. Nej, alltså nej, exakt. Det var det jag tänkte. Så här, men hur kan det här ens vara? Så kan det ha gått till så här? Reagerade väl jag och blev liksom, ganska upprörd. Att, men ska det vara så här? Och sen visade det sig att det är inte så här. Nej. Så att, det gjordes också en stor affär av ett nytt hål som man upptäckte då när man dök. Ja, man säger ju det att man hittar ju det här hålet och upptäcker det. Och egentligen så är det ju 2 hål som man har sett, men man tar ju bara med det ena. Och så gör man en ganska stor sak av varför finns inte det här med i haverirapporten, för det står ingenting om det 1997. Och sådär, att det är något skumt, det är konstigt. Hur kan man ha missat det här, tror jag. Det var det som var fyndet som ändrade allt. Ja, precis. Det finns ett hål, för man har diskuterat länge eller debatterat och pratat länge om att det borde finnas ett hål i skrovet och så vidare på styrbordssidan. Nu hittar man ett hål på styrbordssidan och då är det konstigt då. Varför har man inte sagt det här tidigare? Och vet vi det, varför man inte hittade hålet tidigare? Jag skulle säga att vi vet varför. Dels för att det... Alltså, eller vet, så här. Det är både, man kan säga så här... jag skulle säga så att man inte nämner det här hålet i haverirapport från 1997, det är för att det inte var synligt. Jag har kollat på alla filmerna från 1994, så att jag har sett hur man filmar och liksom kartlagt det där och sett var är man någonstans. Och man passerar det där området med ROV, med undervattenskameran, och så filmar man där. Och man kan se då att det ligger liksom lera längs med fartygssidan ganska liksom direkt på. Liksom. Och nu, det vi ser nu i de här senaste filmerna, det är att det liksom finns ett dike, det är ganska långt, alltså det är ett utrymme mellan skrovet och lera och sånt. Och det var det inte 94. Och dessutom så... man kan gå in på väldigt mycket detaljer, men jag skulle säga att den enkla anledningen är att man inte kunde se det. Även om man hade filmat det här området detaljerat så hade man inte sett det ändå. Nej. Det är min uppfattning i alla fall. Ja. Du nämnde också lera. Det har också pratats mycket om hur sjöbottnen ser ut där, och det har hävdats att den är väldigt mjuk, så att det kan inte vara så att några skador har uppkommit i efterhand. Nej, det är väldigt vanligt att man hör att det är en mjuk lerbotten bara, men jag har granskat de här rapporterna från 90-talet då, när man skulle jobba med övertäckningen då. Och det var lera, det är moränlera som är tjockare lera, och det är en hårt material. Så att det man kan sluta sig till, det är att och det står också i de här rapporterna, det är ett tunnare lager med mjuk lera, sen kommer hård lera, och man drog slutsatsen redan 94-95 någonstans, att vraket måste ligga på hårdare, någon form av hårt material för att det ligger som det ligger. Och man undersökte det eftersom man skulle ju jobba med övertäckning. Och då måste man se till att vraket kan hålla uppe den här vikten, alltså vikten av övertäckningsmaterialet som skulle läggas ovanpå. Ja. Så då gjorde man fördjupade undersökningar och kom fram till det. Så att det vi vet idag är ju egentligen det man misstänkte redan 95. Ja. Var det någonting nytt som har kommit fram i Evertssons dokumentär som vi faktiskt inte kände till tidigare?
Ja, det här hålet naturligtvis har ju inte varit dokumenterat tidigare, så det är ju en sak. Nej, nej, spontant så nej, utan det är hålet och det vi vet nu idag som vi inte visste då. Det är liksom, man har misstänkt massa saker tidigare som det här till exempel med hårdare botten, men nu vet vi att det är berggrund. 94-95 visste man inte att det var berggrund för man gjorde inte den detaljerade kollen. Men annars så har det bara egentligen bekräftats det vi har antingen vetat eller misstänkt oss sedan 90-talet. Finns det då ingen kritik man kan framföra mot myndigheterna om hur den här katastrofen hanterades och även senare haverikommissioner och sånt? Har allting skett precis som det skulle? Det tycker jag inte, och jag får ofta den frågan. Många tycker att jag inte är tillräckligt kritisk. Och, det är framförallt det som sköttes dåligt, det är ju efterspelet. Allt det här med bärgning, inte bärgning, ta hand om omkomna, inte ta hand om omkomna och så vidare. Det sköttes väldigt taffligt och under all kritik måste jag säga. Men sen tycker jag att man måste skilja på efterspelet och själva haveriutredningen. Haveriutredningen, de kom fram ganska snabbt till vad det här orsaken till katastrofen var. Och det är den tekniska biten. Sen var det en massa annat som drog ut på tiden. Och sen att det var 3 länder som delade, Sverige, Finland och Estland, som delade på den här, skulle utreda tillsammans, var inte det bästa, det var inte det optimala. Men jag skulle säga att de har ju fått fram orsaken till haveriet. Men sen så är det en massa andra saker. Estland ville kanske skydda lite den estniska besättningen, man ville inte få skulden för kanske dåligt sjömanskap och så vidare. Och Sverige var väl lite så här, ja, man är lite försiktig, så det var ju inte, på det sättet var det inte den bästa utredningen. Nej. Man kunde ha gjort mycket, mycket bättre, men grundorsaken ska jag säga, har varit utredd sedan 1997. Ja. Men om man då hör spekulationer eller uppgifter, men det är inte säkert att man vet att det är spekulationer, hur kan man skilja på vad som är rimliga påståenden och rena konspirationsteorier? För det ordet har ju förekommit mycket i det här fallet. Alltså det är svårt, alltså om man ska titta på en sån dokumentär, är man inte så insatt så är det ju jättesvårt att veta om det här stämmer eller inte, eller om det är rimligt eller inte. Men alltså, så mitt råd är, som jag säger till alla som tittar på min kanal och så där, det är ju att kolla sånt här som låter liksom helt, alltså, om det är som att det är en gigantiskt stor konspiration. Man måste ju kolla först kolla källmaterialet, vad är det vi har? Vad står det här egentligen? Och sen efter det fundera själv och tänka ut. Sen, men det är svårt. Det är väldigt mycket material. Ja, men om du uttrycker det så som att man ska fundera själv och göra do your own research. Det kan ju lätt bli att man dras ner i... Det är inte alla som kanske bara lyssnar på din kanal, utan det finns ju många andra kanaler som sprider en annan typ av information, eller desinformation vill jag till och med kalla det. Ja, det är det. Och därför tycker jag man ska vara kritisk. Och jag säger det också, var kritisk mot det ni hör om just... För jag har ju den här frågan, den frågan är ju min grej. Men att vara kritisk mot det man hör som andra säger och påstår och kolla det själva. Jag tycker samtidigt med det som jag säger också. Därför brukar jag bifoga länkar. Här kan du läsa mer och här har jag hittat min information. Ja. Och så får man titta själv. Och det är många som gör det och de tycker det är bra att kunna titta själv. Och det är väl alltid en bra rekommendation till alla som vill undersöka sådana här saker. Attityden till den som har en YouTube-kanal, om den personen är beredd att säga oj, jaha, du har hittat något som jag inte kände till, då ska jag korrigera mig. Det är ett sunt tecken, för det betyder att den personen har en integritet och är intresserad av vad som är rätt, snarare än att få klicks. Ja, för jag själv är så här, jag brukar kolla på andra kanaler som handlar om just det här, och sen, för jag kan ju ha missat någonting, så jag vill veta så här, vad de säger så här, då vill jag kolla det. För tänk om jag har missat, de kanske rätt och jag har missat det, eller något sånt där. Och jag tycker att andra ska göra det med mig också, man vill kolla vad jag säger och sådär. Så att... I dina undersökningar om det här, vad har du fått reda på som förvånade dig mest? Har du någon sån? Ja, nu ska jag tänka efter. Ja. Nej. Nej, men inte så man kanske kan komma på så här spontant faktiskt. Jo, kanske saker som har påståtts att det skulle vara skumma saker med vissa dykningar och sånt där. Att det var något mystiskt när Rockwater var nere 94, december 94 och dök. Och då skulle man letat efter någon väska och det skulle varit svensk polis skulle ha styrt de här undersökningarna och så där.
Och så tänkte jag, det här vill jag ju kolla. Det här låter ju skumt. Då vill jag ju kolla det. Så jag hörde av mig till Riksarkivet där filmerna finns, fick ut dem och satt och tittade på timmar av video. Så att, vad är det som händer egentligen? Lyssna vad de säger. Och kom fram till att det här är ju inget konstigt. De nämner en väska, men jag förstår varför de gör det. De nämner flera väskor, de är flera ställen. Polisen är där och sen finns det en jättebra förklaring till varför polisen är där. Därför att de skulle vara där för att ifall vraket skulle bärgas så ska de liksom berätta för dykarna vad ska ni göra och inte göra här. För vi ska ju liksom, de ska ju gå in då i så fall och liksom ta hand om omkomna och sådär och identifiera folk och sådär. Så att de var ju där och ur ett kriminaltekniskt perspektiv var ju de där för att så att det inte skulle ställa till oreda i onödan. Det sägs ju ibland att vi vet fortfarande inte vad som hände och så vidare. Men kan det vara så att en del av problemet är att det finns så jättemycket material? Ja, men du nämnde flera timmar och det är ju, jag vet inte hur många 1000 timmar eller vad du har lagt ner på att studera det. Det är mycket. Nej, men det är lätt att säga att jag skulle säga att vi vet vad som hände och vi vet varför det hände. Ja. Men vi vet inte, det finns fortfarande saker som vi inte vet och det kan vara såna saker som exakt vilken tid hände någonting, exakt vem gjorde vad exakt då och då. Det kommer vi aldrig få reda på. Vi kan inte heller veta exakt hur många vågor det krävdes för att låsen till bovisidet skulle slitas sönder och sådana saker. Det kan vi inte veta, men vi vet att det hände och vi vet vad följden av det blev. Ja. De stora dragen har varit klara ganska tidigt och det gäller alltså fortfarande i stort. Jag skulle säga att de var klara redan på våren 1995 så var man liksom klar. Men sen skulle man ju analysera varför också. Ja. I efterspelet till Evertssons dokumentär som naturligtvis väckte väldigt mycket uppmärksamhet och det förstår jag. Dels fick den ju journalistpris och dels så är det här ju någonting som engagerar. Som jag sa inledningsvis, det är mycket känslor i det här och det finns många anhöriga, många som var berörda och fortfarande är berörda som förlorade sina anhöriga. Och det är klart att man vill ju veta allting om detta. Men i efterspelet av Evertssons dokumentär så har det ju gjorts nya undersökningar också. Det har de provocerats fram av den här dokumentären skulle jag vilja säga. Man har gjort nya dykningar. Ja, det skulle man väl säga. Det är väl på grund av den eller tack vare den också som man gör de här nu omfattande undersökningarna. För hålet är ju en ny omständighet som inte har... Alltså ingen visste ju det förut eftersom man inte hade gjort de här. Man undersökte ju inte hela skrovet. Det är ju en svaghet. Men hade man gjort det hade man nog ändå inte hittat det här som jag sa tidigare. Då. Men, så att jag tycker det är bra att man nu har kartlagt nu är hela skrovet kartlagt. Nu kan vi se hur det ser ut i detalj. Ja. Det har vi aldrig kunnat förut. Nu har man har bara sett liksom, videor på liksom, små delar. Liksom. Ja, och så har man bärgat den här bogrampen, heter det då? Ja, exakt. Ja. Bogrampen har man bärgat. Det är jättebra, för då kan vi kolla det här med räckorna som jag tog upp tidigare här. Kan man kolla det i detalj? Hur ser det ut? Är det någon som har sågat av eller är de liksom bortslitna? Så här? Jag väntar ju på den analysen och jag vill den är se. Inte färdig än. Den är inte färdig än. Jag väntar ju på den med spänning och vi ser liksom hur det till exempel. Men egentligen så kommer det bara bekräfta det som jag skulle säga att vi redan vet. Ja. Så i stort sett kan vi säga att det finns ingen anledning att modifiera vår bild i stora drag om vad som hände och varför det hände. Nej, alltså orsaken har ju varit klar sedan 97. Det här, ingenting av det man har gjort nu hittills tills idag har ju visat på någonting annat än att den officiella förklaringen från 97 är den riktiga. Ja. Nu vet jag inte om vi ska göra detta. Så fort man nämner någonting så sprids det även om man säger att det här är felaktighet. Men om du bara snabbt kunde de stora konspirationsteorierna bara summera vissa av dem i alla fall. Vad är det som har förts fram som konspirationer? Militära transporter är ju en stor grej och alltså det har ju förekommit. Så på det sättet är det väl ingen konspirationsteori på det sättet. Det har ju förekommit, men att det skulle vara orsaken till förlisningen, det är väl det snarare som är någon slags konspirationsteori. När du säger att det har förekommit, vet vi att det förekom just den natten på Estonia? Nej. Det vet vi inte, men vi vet att det förekom 2 veckor innan. Sen att har det kommit något dokument från Försvarsmakten som visar att det förmodligen förekom ännu tidigare också. Exakt när och var och hur och vem och sådär, det vet vi inte. Men även om det skulle funnits så måste man titta på orsaken till haveriet och vi har den. Så det skulle kunna varit militära transporter, men det behöver ju inte naturligtvis ha med liksom förlisningen att göra. Nej. Och det, så ska jag säga. Vad hör man för anledning? Vad skulle motivationen vara till att sänka, om det nu hade varit så att man sänkte
Estonia med flit på något sätt. Vem skulle tjäna på det och varför, enligt de här konspirationsteorierna? Det är alla möjliga personer, tror jag. Det kan vara svenska regeringen, det kan vara alltså svenska regeringen tillsammans med någon annan. Säkerhetstjänster, allt möjligt kan det vara. Så det är lite oklart då. Sen är det oklart vad för något som skulle ha fraktats, vem som skulle ha det. Det kan alltså vara vapen till plutonium, till kobolt, allt möjligt. Ja. Knark kan det vara också, så det är mycket. Det låter lite grann som det ofta är när det gäller sådana här konspirationsteorier att det finns många konspirationsteoretiker som tror på många olika konspirationer och det enda de egentligen är riktigt överens om det är att den officiella sanningen inte kan vara korrekt. Ja, precis. Att det är det, att den kan inte stämma. Det måste finnas någon annan anledning, det måste vara något annat liksom, som har skett. Nu sa du nämnde ju, det pågår ju fortfarande då analyser av nya fynd, Bogrampen och så vidare och vi väntar på dem. Men vi väntar oss också andra saker framåt i vad det gäller Estonia. Det finns ju en tv-dramatisering som är på gång. Precis. I TV4 om ett par veckor, eller ja, ett par veckor är det väl, den släpps på Plus eller vad det heter. Precis. Hur känner du inför det? Vi har ju sett ganska spektakulära trailers för den här. Det är ju, man ska komma ihåg att det är en dramaserie. Den är en dramatiserad version av det här. Vi har läst någon slags pressmeddelande från TV4 och där gick man ut och sa att man vet fortfarande inte, vi vet inte vad som hände. Haverikommissionen kollapsade och så vidare. Och det känner du inte igen? Nej, jag känner inte, det kändes inte betryggande. Men jag vet inte, vi får se hur det visas sen då. Vi kan ju inte döma den innan vi har sett den. Nej, det kan man inte. Ja. Jag såg också att SVT kommer på Vetenskapens värld ska sända, jag tror på den 9:e, kommer man att sända ett avsnitt om Estonia och om myterna. Vi vet ju inte vad den kommer att innehålla, men det är väl så i alla fall. Vi kan konstatera att ämnet kommer att fortsätta att stötas och blötas och vara i folks medvetande under lång tid framöver. Absolut. Det har gått 30 år nu nästa år, så att det har ju, under de här åren så har det ju pågått. Det är ungefär samma saker som sades för 25 år sedan säger man i princip idag också. Det är samma, trots att vi vet mycket mer. Och vi kommer få veta ännu mer här under hösten skulle jag tro, eller nästa år och så där. Det kommer komma någon slags slutrapport och så där, men jag tror ändå inte att det kommer att man kommer att fortsätta och spekulera. Ja. Och som jag sa innan, det är inte konstigt. Vi vill ju veta så mycket vi kan om detta, men det betyder ju inte att vi ska tolerera när det sprids en massa desinformation. Nej, och jag vill bara framhålla det verkligen. Vi vet vad som hände, vad orsaken var. Det vet vi. Men sen handlar det också om att acceptera, att kan man acceptera den slutsatsen som vi har där. Det här var en jätteonödig, hemsk olycka som kunde ha undvikits. Det är ju där man hamnar. Så om man då fortfarande har frågor och vill veta mer, såklart man ska titta på din YouTube-kanal. Det kan man göra. Ja. Men om man inte vill göra det, vad finns det för andra källor som man kan titta på eller undersöka? Det finns ju först och främst massa böcker och sånt, men de är gamla nu. En del är svåra att få tag på. De kan skrivits för 25 år sedan. Men Estonia-samlingen på nätet är ju den största källan till kunskap. Där finns det jättemycket rapporter. Och den är öppen för alla. Den är öppen för alla. Jättemycket rapporter, utredningar, det finns vittnesmål. De flesta ligger under sekretess, men det går att få ut mycket. De är jättetrevliga på Riksarkivet om man vill beställa ut filmer. Det kan alla göra, så kan man titta på dem om man vill. Det kostar lite grann, men man kan få ut dem. Det här är liksom öppet, det finns för vem som helst. Men det kostar en hel del tid. Det kostar mycket tid, ja det gör det. Det är 3 timmar att sitta och titta på suddiga dykfilmer från 94. Men gör man sitt jobb där så kommer man upptäcka då att det är vad det är. Så att säga. Ja, men vi är tacksamma för att du sitter igenom de här timmarna och för de av oss som inte har tid eller möjlighet att göra det. Så jag skulle säga tack så hemskt mycket, Erik Rådstam. Tack så mycket för att du naturligtvis vill vi rekommendera att folk går och tittar på den här på YouTube-kanalen Estonia-veckan heter den. Så heter den, ja. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack.